Johan Hult. Mm. Han undrar om du skulle till Christian ikväll. Han är kär i dig. Åh! Vad sa hon då? Hon tycker du är snygg. Sa Jessica det? Mm. Vad sa du då? Jag sa att du tyckte ingenting om honom. Sa Jessica att Elin tycker jag är snygg? Ja! Tycker du det? Är hon snygg eller? Sådär. Ganska. Åh, ni är så tråkiga! Mm. Jag är så jävla snygg! Klart hon är söt, men vet du hur många killar hon har varit med, eller? Alla har varit med, eller? Inte jag. Jag har i alla fall inte legat med någon. Nej, men du har hånglat med ungefär 70 000. Varför är du så konstig? Du är också konstig. Är jag? Det är bara för att du bor i fucking Åmål.